Icona Pop med... Vi babblar ju oavbrutet på i detta program. Det här avsnittet är inget undantag. Och ibland så tar redaktionen tag i saker vi säger. Mm. Och det här som du då har sagt en gång, just Kodjo, det har fastnat. Och där, här ska vi få oss en läxa. Ja. Då sa du, du har nämnt att Prodigy är techno. Jag sa ju i något det. Avsnitt ja, av Morgonpasset en Petri. Svag stund. Ja, kan du minnas att du sa det här? Jag håller med om detta. Ja. Jag minns inte alls. Nej. Men jag tror säkert att du har sagt det. Ja, men det kan jag stå för. Och då var det en lyssnare som hörde av sig och bara, idioter. Ja, det är fel. Ja. Så nu ska vi få lära oss vad techno är. Nu har vi bjudit in en förgrundsfigur inom svensk techno. Han heter Adam Beijer! Hej Adam. Hej. Välkommen hit. Tack. Hur kommer det sig att du vet så mycket om techno? Jag trillade väl in på den banan i början på 90-talet och sen har jag hållit på med det sen dess. Och jobbat med det och levt och andas och sovit det, så att jag borde väl förhoppningsvis kunna en del. Okay. Du borde kunna. Här, vad heter det där tyska bandet? Kraftwerk kanske. Boom! Är det techno? Är de techno? Jag satt faktiskt och tänkte igenom det här lite på vägen hit. Och då var ju det ett av namn jag hade tänkt nämna som många ser som liksom grundarna. Jag tror vi kan säga upprättelse för Kodjo. Upprättelse för Kodjo, helt klart. Men var det dem du menade? Nej, men nu säger jag Kraftwerk. Aha, okay. Okay. Ja, okej. Okay. Läs på nu sen. Ja, precis. Ställa här till rätta på en gång. Men var det dem du lyssnade på först? Eller liksom, hur hamnade inte du i... jag. Alltså det var ju... Eller jag, självklart så fanns ju de i periferin i 80, genom 80-talet. Mm. Sådär. Hur gammal är du? Jag är 37 nu. Så jag börjar bli lite till åren. Mm. Men de fanns i periferin. Men det var inte så jag trillade in på musiken egentligen. Utan det var, jag började DJa tidigt. Faktiskt med inspiration utav Klas av Geijerstam här på P3 och hans program Rakt över disk. Okay. Som gick i slutet på 80-talet. Ja. Då var jag 11-årsåldern, tyckte det var jättehäftigt och blev väldigt inspirerad. Bestämde mig att jag skulle bli DJ och erövra världen. Och sen har jag sysslat med det sedan dess. Du har ju också erövrat världen, för du är en av världens största DJs. Men vi här hemma i Sverige så känner inte vi till dig så himla väl. Hur kommer det sig? Jag började ganska, alltså under 90-talet när vi började spela i Sverige så spelade vi ganska mycket här och det var Docklands och allt det här som fanns i Sverige på den tiden. Sen så fick hela scenen och just techno och musiken en ganska dålig stämpel. Varför då? Och i samma, det var, alltså Docklands var ju förknippat med saker som inte var legala i Sverige på den tiden. Och under, i samma veva så, vi släppte ju skivor och hade börjat producera, så att vi blev inbjudna att spela utomlands och tog det och ganska glad in. Och sen blev det ganska globalt tidigt, så att jag har alltid haft jobb utomlands och sökt mig utomlands. Sen så har jag i vissa perioder kanske haft ett större namn i Sverige än andra, i och med att jag hållit på så länge, så det har väl kommit och gått lite. Men senaste 10 åren ska jag säga att jag faktiskt inte har varit här hemma så mycket. Men vilken var det första utlandsgrejen du fick och hur kändes det? Det började runt i Skandinavien väldigt tidigt. Alltså det är redan 16-17 års åldern så där. Det var ju häftigt. Mm. Alltså det var ju min dröm, som jag sa. Jag bestämde mig tidigt, så att när det väl började hända saker så var det ju fantastiskt. Mm. Det var, jag tror att det var någonting i kanske Helsingfors och någonting i Köpenhamn och i Oslo och så där. Men var det inte konstigt att de hade koll på dig? För det här var ju trots allt innan internet. Jo, men det är ju, alltså släpper man musik och som kommer på vinyl liksom, så är det ju någon som plockar upp det och så bara, ja, de är svenska, men då ska vi boka dem till vårt rave liksom. Mm. Sen, men det är otroligt att du har alltså jobbat med det här i hela ditt liv. Ja. Har du aldrig haft något annat jobb? Jo, jag jobbade på Konsum. När jag gick i högstadiet så att jag i kassan lite så hjälpte till. Men det första jag gjorde lite i NASA var att börja och jobba i en skivaffär, så det har jag också gjort. Mm. Men det var ju att sälja techno då. Ja, det var en av skivaffärerna som fanns i Stockholm. Men hur är dina arbetsdagar då? Eller nätter eller vad det är? Hur jobbar man? Alltså förr i tiden så var det mycket studiejobb och just att producera musik och så där. Sen har det gått över mer, ju mer DJ-jobb jag har fått, desto mer DJ-ande har det blivit. Så att mina veckor nu för tiden ser väl ut som att jag åker
antingen torsdag eller fredag sitter jag på flyget någonstans i Europa, vanligtvis. Sen kommer jag hem på söndag. Jag gör 2 eller 3 spelningar på helg. Okej. Okay. Kommer hem söndag och sen har jag, lever jag ett ganska vanligt liv för i veckan. För du har familj och... Nu har jag familj. Jag har 2 barn sedan 2,5 år tillbaka. Och bor i Sverige? Ni bor i Sverige då? Vi bor på Södermalm, ja. Ja, okej. Okay. Och din tjej är också DJ? Hon är också DJ, ja. Världskändis. Oh, men gud, det känns ju inte som ett vanligt liv alls. Men nej, kanske era barn själva på helgerna? Ja, vi har lärt dem tidigt att ta hand om sig. Nej, jag har ju väldigt snälla mor- och farföräldrar och sen har vi även inhyrd hjälp faktiskt. Men vadå, ni åker tillsammans då eller? Ibland så spelar vi tillsammans. Mm. I lördag spelade vi tillsammans på en fest som jag anordnade i London. Men ofta så... Var du i London hela helgen? Nej, jag var i Österrike i fredags. Och sen London? London i lördags. Jag kom hem i måndags runt lunch. Men när du åker iväg och jobbar, alltså det är ju... Kan man festa samtidigt? Jag tänker att det är så här, man kanske inte vill gå hem efter ett så här skitbra gig. Alltså det har väl hänt. Det är väl samma sak där. Jag har ju hållit på ganska länge. Så att jag har gått igenom både det ena och det andra såklart. Men nu för tiden så får man ju ha disciplin. Och det lär man sig ju med åren också förhoppningsvis kanske. Så du kan åka iväg och liksom DJa och sen vara klar, gå och lägga dig och åka hem. Ja, alltså det är verkligen... Ja, det gör jag ofta. Ett jobb. För många av oss förknippar ju ändå alltså... Man tar några öl för att varva ner. Man tänker exakt sig att det är ett väldigt glamoröst restaurangbranschen. Och sådär festligt. Jo, absolut. Absolut existerar ju det väldigt mycket i branschen. Men, alltså, och det är klart att det är kanske många som tampas med sådana problem i mitt yrke och i min ålder som har på länge. Och det är klart att det finns, men jag har väl alltid försökt att hålla den här balansen. Liksom, och det är yin och yang. Jag tränar och jag försöker. Jag får välja mina tillfällen helt enkelt. Ja. Men tränar du för att må bättre eller tränar du för att bara bibehålla? Det är väl samma sak. Nej, man kan ju ha målet av att säga att jag ska bli starkare och snabbare och duktigare. Eller bara, jag vill bara vara nollställd. Jag blir... Det är väl för hälsans skull. Mm. Alltså jag är ju nästan 2 meter lång också. Så ni kan ju tänka er att sitta på flyg 6, 7, 8, 9 flyg i veckan liksom. För rygg och ben och blodomlopp. Alltså man måste ju röra på sig, annars så kläggar systemet ihop. Jag är ingenstans i närheten av 2 meter lång. Jag vet inte alls vad du menar. Jag tycker flygen är så rymliga. Hur många var det på festen i London? Det var väl kanske 2500. Wow. Det var slutsålt. Jag gör, oktober har vi lite som skivbolagsmånad, så jag gör egna fester sedan ett par år tillbaka med mina artister som jag har på mina skivbolag och anordnar i diverse olika städer. Så vi gjorde Amsterdam för 2 veckor sedan, vi gjorde London i helgen, så gör vi Berlin om 2 veckor. Vi var i Milano för några veckor sedan också. Så vad är Prodigy för musikstil då? Sa det hon med passion i sin röst. För att ge Kodjo lite kräll så... Det är många samordnar ju nästan all dansmusik eller elektronisk musik under namnet techno. Så det är inte helt fel. Men egentligen fel. Så kan man ju säga att det är ju någon form av... Det är mer, alltså, de var ju med och startade lite drum and bass och breakbeats och hela den mer UK-Englands grejen. Så jag skulle nog lägga dem lite mer i det facket. Den har ju de varit ganska breda och gjort allt möjligt. Så att, ska man vara helt korrekt så är det nog elektronisk dansmusik. Okay, i risk av att fela igen, räknas Robert Miles? Det är ju mer till den kommersiella toppskiktet där, tror jag. Vart kommer teknon ifrån då? Om det, är... jo, det var ju lite som Kodjo sa, så det var ju Kraftwerk då som var förgrundarna. Men sen så, först, så man, det som man brukar säga liksom är där det skapades var egentligen i Detroit av ett antal ganska fattiga musiker som drömde sig bort från en ganska sunkig tillvaro genom att skapa musik som var... Det handlade mycket om futurism och sånt på 80-talet och futuristiska teman och skillnad, den stora skillnaden tror jag mellan techno egentligen och viss annan dansmusik som du nämnde Prodigy, det är att techno var egentligen aldrig samplingsbaserat utan det hade mycket mer med instrument att göra som trummaskiner och syntar. Är det som skiljer teknon och housen? Man, alltså till en viss del, men idag så är allting så liksom cross-pollinerat eller vad ska jag säga, så att det går liksom kanske, det är klart att det finns teknon som använder samplingar idag. Men du menar att allt går in i varandra? Allt går in i varandra lite grann, så att, och precis som i rock så finns det
30 genres i techno. Alltså, ja, ja. Inom rock så har ni metall och grunge och liksom, det finns. Och det är samma sak som har hänt nu 30 år senare med elektronisk musik, och så att alla genres har liksom subgenres, subgenres, subgenres. Men du kan Blümchen techno. Vad sa du? Är Blümchen techno. Jag skulle inte kalla det för techno. Inte det sånt techno som jag spelar i alla fall. Nej, sen finns det kanske någon som skulle kunna, men jag skulle inte sätta det i den genren, det skulle inte. Vi ska öppna upp för er som lyssnar att ställa frågor till Adam. 72250 är sms-numret, skriv Petri och gör ett mellanslag. Noni Bao med Ung och Kåt i morgonpasset i P3. Vi gästas idag av Adam Beijer som är en superframgångsrik DJ som jobbar utomlands hur mycket som helst. Och som kan mycket om techno, någonting som vi har visat oss vara dåliga på och ha dålig koll på. Men nu så känns det ju ändå som att... ja, men som du sa innan låten här, så har liksom olika musikstilar har sammanflätat så mycket genom åren så att... allt är allt, nästan. Nej, det var att hårdra det. Men det har ju hänt väldigt mycket då sedan den här Docklands-tiden. Ja, det har ju verkligen gjort. Och speciellt i Sverige, där vi befinner oss nu, så är det ju väldigt intressant att se senaste årens utveckling tack vare de lite kommersiella framgångarna som Swedish House Mafia, Avicii och Adrian Lux och alla de här har haft. Det är jättekul. Vad har och de har blivit betytt? Det har blivit drömsrent i Sverige, elektronisk musik. Och
nu så ser vi just som ni nämnde tidigare att det har blivit att man kan göra fester på Friends Arena och i Globen och så vidare. Det var ganska omöjligt för 10-15 år sedan. Men då är elektronisk musik samlingsnamnet mer. För jag tänker ju på house. De kallar det för house nu. Ja, men du kallar det för... För mig så är house någonting annat. Alltså, eftersom jag kommer från... House fanns även på 90-talet och liksom, det har funnits hela vägen. De har väl egentligen tagit över det ordet. För att det är ungefär samma tempo. Men house är egentligen någonting som uppstod i Chicago, New York. Också i slutet på 80-talet, början på 90-talet. Så att det, och det som det skiljer sig ganska kraftigt från hur Swedish House Mafia eller Avicii låter. Mm. Anledningen att de kallar det house är väl egentligen det har gemensamt är att det är ungefär samma tempo egentligen. Och ja, det är väl så långt det har kommit liksom. Det är en utveckling på. Men de har ändå betytt mycket då för den elektroniska musiken. I Sverige skulle jag säga det, ja, i hela världen såklart, eftersom det har blivit mer rumsrent. Och det har liksom blivit så superkommersiellt så att, jag menar, ni spelar det här på P3 dagen ända och det spelas i hela världen dagen ända. Så att, och i USA så har det även nu bommat, vilket USA var ganska sent också med elektronisk musik, även fast det var där det startade, så har de liksom den där stora pushen har kommit nu, så att det är många åker dit och spelar väldigt mycket nu. Sådär. Men tror du det kommer bli samma sak med teknon? Att den också slår och blir kommersiell? Inte i den formen som jag spelar den och som det som jag kallar techno som många liksom det som är techno, för att det är lite för suggestivt. De elementen finns inte i musiken som gör att den blir kommersiellt gångbar, skulle jag säga. Men känns inte det lite surt på något sätt? Tänk vad mycket pengar du skulle kunna tjäna om du inte var så suggestiv. Ja, fast säg det till vilken konstnär som helst liksom. Tänk om du skulle måla så här istället eller göra så här istället, du skulle kunna tjäna mycket mer pengar. Alltså för mig är det konst, alltså, det är ett uttryck, det är någonting. När jag DJar så vill jag ju ta folk på en resa och liksom, jag har ju ett uttryck i min musik och så, precis som alla andra artister. Och skulle jag börja förändra den då för att tjäna pengar, då skulle jag ju gå ifrån det som jag vill berätta för. Men det för är ändå liksom ganska, måste jag säga, storartat, för jag tror visst att många artister går ifrån sin liksom dundtanke för att tjäna pengar. Det tror jag många gör i musikbranschen. Absolut, så det är absolut, ju väldigt absolut. Och jag måste säga, jag är inte emot att tjäna pengar, men jag har valt att ta den långa vägen och se det som ett livsverk. Mm. Så att jag känner ju bra med pengar. Jag känner så att jag klarar mig. Jag kanske skulle kunna tjäna mer, men det är liksom inte, jag skulle inte bli lyckligare av det. Mm. Alltså jag är väldigt lycklig av att kunna göra exakt det jag älskar under en väldigt lång tid och kunna leva på det. Mm. Men du har ju varit med fruktansvärt länge. Och hur tycker du att teknon var? För att få gästerna att känna sig gammal. Då kör vi den här tekniken. Ja, det är good cop, bad cop och jag. Nej, men hur, alltså jag tänker så här, för mig när jag växte upp på 90-talet så var teknon en stora grejen. Jag var aldrig tillräckligt gammal för att typ Eurotechno. Ja, det, och så här, bara, nu är jag osäker på om jag lyssnade på techno, men elektronisk musik var jättestort. Mm, absolut. Ja, och jag hade aldrig möjligheten att gå på Docklands. Hur var det under 90-talet? Det var väl typ den period som det var som störst. Alltså många ser det lite som en guldålder just för att det inte var så exploaterat då. Så att när man pratar om det idag i mina kretsar så har 90-talet och musiken då, och det är ju en ganska stor revival just inom techno, i 90-tals techno. Mm. I Stockholm och i mer liksom underground sammanhang och vi har ställen som Berns och liksom Underbron och några andra klubbar runt om i Stockholm som spelar väldigt underground 90-influerad techno liksom. Så att det existerar fortfarande och jag tror att känslorna för 90-talet fortfarande verkligen finns. Men hur var det att spela då liksom? Alltså det gick fortare och det var hårdare. Mm. Men hur det var? Det var inte så stor skillnad från idag egentligen. Jag föredrar nästan faktiskt mer idag, personligen. Kanske för att jag spelar på bättre ställen när det har blivit större och jag kan välja mer vart jag vill spela och så vidare. Och allting är kanske lite mer professionellt. Det var ganska, alltså, folk var ju väldigt unga då, så att då var det även att arrangörer var unga och man har ju liksom varit med om att inte blivit upphämtad på flygplatser och kvarlämnad på raves ute i skogen. Och det var ju ganska... Ni tänker själva liksom... Det orkar man inte ha ett helt liv av. Nej, precis. Så det kan ju vara ganska skönt nu att saker och ting fungerar. Det är lite mer organiserat. Men vad fan, vad är skillnaden på rave och techno? Du var ju ändå där och spelade på rave.
Alltså rave är egentligen inte musikstil. Det blandas okay. ihop, utan det är väl mer själva tillställningen. Aha, skulle jag säga. Ja. Ett rave liksom. Techno är väl en av musikstilarna som kan spelas på ett rave. Ett Two Unlimited rave? Eller techno med det? Nej, det skulle jag inte... Det bör tilläggas att han under hela låten bara namedroppat olika grupper. Är det här techno? Du blir en känd techno. En jag är en techno. It's my tack, it's my tack, it's my tack. Det är inte techno. Det är inte techno. Det går ju fort och är suggestivt, så varför inte? Ja, men Adam säger nej. Ja, jag vet. Han är här för att lära det oss. Det kanske är techno för Hanna. Jag tycker faktiskt att, kan det vara så fritt att, alltså? Jag tycker, vad som är techno för mig kanske inte är för dig. Jag tycker faktiskt att det kan få vara det ibland. Åh gud, det här blir bara så svårare och svårare. Lymchen är techno för mig. Ja, men var det så nästa enkelt? Nästa vecka i morgonpasset, vad är techno för Hanna? Jag går in på och lyssnar. Man skulle strax kunna göra om Blymchen lite för att passa dig. Okej, nu. Ray med Precis som jag. Vi lämnar över till Simon på Petra Nyheter här. Hallå Simon. Hallå. No. Ja, det är din tur. Ja, tack för det. Förlåt, det var inte meningen att vara så intensiv. Men vi pratar techno så att jag är inne i det. Ja, visst, jag förstår. Det ska bland annat handla nu om en sjukhusstädare som åtalas för att ha ringt sex samtal från jobbet. Klockan är 8:30.
Och vi börjar med att det svenska företaget Ericsson hjälper regeringen i Georgien att avlyssna folkets mobiler. Det är nämligen Ericsson som har sålt tekniken som gör det där möjligt. Och Fredrik Hallstam på Ericsson säger att de inte kan hjälpa att Georgien använder deras teknik för avlyssning. Det är ju ett problem som vi har och som övriga branschen har också, som vi diskuterar och som är någonting som måste lösa, just det här att man kan använda all utrustning till sånt som inte den är till för. Avlyssningen av mobiloperatörernas kunder i Georgien tros ha pågått sedan 2005. Pasi Koistinen, vd för Elia Soneras dotterbolag Geocell i Georgien, vill ha till stånd en lagändring. Men så länge avlyssningen är laglig måste vi följa lagen i det här landet, säger Pasi Koistinen. As we are a, you know, local company in Georgia, we have to follow the law. Men, frågar jag Pasi Koistinen, vad händer om du personligen skulle stänga av den där avlyssningsutrustningen? Well, you know, maybe you come and take me from prison. Jag ställer en liknande fråga till Fredrik Hallstam, presstalesman på Ericsson. Om ni nu får reda på att er utrustning missbrukas i Georgien, frågar jag, kan ni inte bara hämta hem den då? Det är svårt för oss att ta tillbaka någonting som vi faktiskt har sålt till någon annan. Det funkar inte så. Reporter här var Randy Mostygen-Norheim. Minst 44 personer dog när bränsletanken i en buss exploderade i södra Indien. De enda som lyckades ta sig ut ur bussen var chauffören och tre passagerare. De andra dog i branden, det skriver tidningen Times of India. Till Sverige nu, en städare på Blekinge sjukhuset i Krona ska inte bara ha städat utan också ringt sex samtal på jobbet. Tidningen Sydöst skriver att han ska ha ringt 10 sexsamtal från sjukhuset, något som ska ha kostat landstinget 2300 kronor. Och nu åtalas den här mannen, själv så nekar han till brott. Hockey nu och toppmötet mellan Skellefteå och Luleå som slutade med en 3-0-seger till Skellefteå. Radiosportens expert Kristoffer Ottosson kommenterar. Tydliga siffror. Skellefteå var motiverade. De täckte skott, de korta byten, de jobbade hårt. De spelade helt enkelt som ett lag för att vinna den här matchen. Och det gjorde de verkligen bra. De visade vad skåpet ska stå. De är nummer ett just nu. Och i den andra matchen så vann Färjestad alltså efter straffar och tog bonuspoängen mot Örebro. Givetvis en viktig poäng för Färjestad. Två poäng istället för en gör att de knappar in på Örebro ovanför strecket. Där hörde du också Peter Sundqvist. Fler sportnyheter hittar du på Radiosportens sajt. Bland annat så listar de Sveriges största OS-hopp inför Sochi i februari. Mitt under Aviciis konsert i Globen förra året så rasade en tillfällig läktare. Och nu stämmer en av dem som skadade sig i raset arrangören på 130 000 kronor. Det skriver tidningen Mitt i. Du kan läsa mer om det på vår sajt. Nästan 10 000 hem är fortfarande utan el efter stormen Simone som drog fram över södra Sverige i förrgår. Det handlar bara om Eon-kunder. Alla Vattenfalls och Fortums kunder har fått tillbaka strömmen. Och med det så sätter vi punkt för den här nyhetsuppdateringen. Tillbaka till morgonpasset. Tack för det, kära Simon.